Då tar jag tom. Det är farligt med hygien, kan ingen jävel begripa. Folk har fullständigt nojat in att hålla rent, snopp och snipa. Det ska rakas och hållas kort både på gubbs och på tanter. Men feromonerna skräms ju bort av alla deodoranter. Mikroberna du hade, de kastade du ut med badvatten. Min vän, och nu så är du sjuk och ingen tänder på dig, ingen vill dig ha. Du doftar ju precis som andra. Ja, här står jag och gräver i hästgödsel. Gödsel, det är en förutsättning för ett hållbart jordbruk. Och allt organiskt material kan bli gödsel. Allt levande blir jord. Det blir det av sig självt också i naturen. Det är så världens matjordslager har byggts upp. Då gäller det att inte förgasa det, utan öka på det istället. Energin är ju dumt att inte använda. Ja. Och det här är ju då, det här är liksom kvävgas och koldioxid. Ja, jag har alltid liksom behövt mer jord i min trädgård. Det har aldrig varit nog. Jag har burit in hästgödsel och löv och ensilage. Ensilage som jag har fått av bönder. Men den största och viktigaste grejen i min trädgård har varit komposten. Den har liksom varit helig för mig. Och en dag så läste jag på sociala medier om något som hette bokashi. Att det var ett ännu bättre sätt att bygga matjord än traditionell kompost. Och det tänkte jag var ännu en sån här hipstergrej, ni vet, någon trend liksom inne på söder, liksom kombucha och sushi och K-pop och fan och sånt där. Men jag hade faktiskt fel. Det visade sig att de som visste mest om det här och de som faktiskt hade tagit på bokashi-metoden till Sverige var två rekorderliga fruntimmer från Värmland. Som visste vad de pratade om. Jenny och Malin. De har skrivit en bok nu som kommer i dagarna. Den stora boken om bokashi. Där kan man läsa allt om bokashi. Men för att inte jag ska hamna helt i skuggan av dem så gör jag här en litet inklipp. Från en reklamfilm för en egen bok jag gjorde. Där jag faktiskt kan förklara lite om bokashi och hur man gör och så. Vi kan ju börja där. Det har jag gjort länge för att kompostera som vanligt. Men det jag kommit på, det är det här med bokashi, va. Att jag gör så här först. Nu ska jag berätta. Vad sprayar jag på för något? Jo, jag sprayar på massa bakterier. Framförallt mjölksyrbakterier. Samma som man har i yoghurt och surkål och så här. Sen pressar jag ihop det. Och de här bakterierna, de trivs utan syre. Medan de flesta andra bakterier som mögel och sånt vill ha syre. Det fina med det här är liksom att då tar de över. Och det gör att istället för att långsamt förgasas som det händer i en kompost. Alltså kolet förvandlas till koldioxid, kvävet förvandlas till kvävedioxid och far upp i atmosfären, vilket inte är så bra. Så har man kvar det. Och sen när man gräver ner det i jorden så gräver man i princip ner koldioxid i jorden. Vilket inte bara är bra klimatmässigt utan också för ens egen lilla täppa gör att det blir mycket mer bördigt. Man bygger matjord. Det är det jag håller på med. Man bygger min egen matjord. Ja, fan lycka till nu då och sätt igång och bygg jord du också. Och så vill jag gärna att du köper min bok också för fan jag behöver pengar. Så en varm, varm, het dag förra sommaren så åkte vi till Värmland till Jenny och Malin för att kolla in deras jordfabriker och snacka bokashi. Tänker du nu befrukta denna jord med vad som nu finns i den där hinken? Så är det. Jag tänker återföra det som jorden ska ha ja, till just det. Jorden.
Och det här är då, det är en helt vanlig hink, den är ordentligt lufttät. Här har jag varvat, jag har bottnat med ordentligt med biokol, för det blir så rackars bra. Aha. Då kommer den att suga i sig vätskan, som vi kallar för lakvatten. Och så kommer den, när den följer med ner i jorden, att sakta släppa ifrån sig mikrober och näringsämnen. Medan maten som har fermenterats, maten som har varvats med de här bakterierna, kommer att ganska snabbt omvandlas till jättefin näring och jord. Och det går, när det är så här varmt, så går det ju på 3-4 veckor. Ja. Men den här kolen då, när man kombinerar det, så blir den en lång tid. Så det blir kort tid, så lång tid, så ja, det blir jättebra. Ja, jag förstår. Ja, men vad roligt. Och det här kan man ju, det här är ju liksom, det här är ju bara en vanlig jävla IKEA-hink som du har kört. Jag skulle inte säga IKEA, men den är svensk. Den är svensk producerad, är den. Det tycker vi är bra. Den är gjord i Sverige. Den är gjord i Sverige. Och den är ordentligt lufttät framförallt. Ja. Man kan ha speciella bokashinkar med kran och som kostar mer pengar. Men man kan också ha en helt vanlig hink. Mm. Och man ska alltid bottna den med någonting uppsugande. Och det kan vara tidningspapper, äggkartong, egentligen vad som helst. Men biokol är ju extra, extra bra. Ja, just det. Kan du säga hur mycket av liksom, det, så högt? Ja, vi kommer nog se det snart. Men jag skulle gissa att jag tog i lite. Mm. Jag skulle gissa att jag tog kanske 2-3-4 centimeter. Mm. Eller så. Är det att ta i alltså? Alltså det är ju om man har mycket. Är man lite snål med sin biokol, köper man den dyrt, så kanske man inte vill ha så mycket, men om man har ordentligt med biokol så kan man ta i. Man skulle ju kunna ta till exempel så här, torrt hö. Spån. Ja, just det, sågspån. Ja. Allt som suger i sig. Det. Intressant, men nu vill jag se hur det ser ut. Vill det? Den här är inte föröppnad. Nej. Det här blir... Det är som att öppna en burk surströmming. Ja, men så där brukar jag se ut. Ja. Lite toppgäst här. Åh, vill du ta en ordentlig sniff? Ja, men det luktar som hemma hos mig. Det luktar. Ja, men det luktar ju jävligt gott. Menar du hemma hos dig eller i din hink? Jag bor i en hink. Nej, men det där luktar ju asbra. Ja, det ser jättebra ut. Det luktar riktigt syrligt. Jag ska gräva lite till. För alltså, det påminner ju mycket om att göra surkål. Eller liksom syra gurkor och sånt där. Ja. Som vi hipsters håller på med. Vi hipsters på landet i Värmland. Det har vi ju hört, att det här är en ny hipstertrend som vi i Värmland på landet har hållit på med sedan 2008. Ni Säffle hipsters. Säffle hipsters, ja, precis. Extremt enkelt. Ja. Häll i matavfall. Nu får vi se vad jag har käkat i några veckor. Ja, just det. Mycket banan. Du skalar potatisen mycket, tycker jag. Ja, men det är min sambo som älskar potatis. Ja. Titta där. Titta, här kom det. Och titta här. Här ser du. Ja, jag tog ju i. Ja, just Eller? Det. Va? Jag tog ju i. Ja, just jäkla massa biokol. Vad jävligt. Ja, det är precis. Jag känner att det är lag. Du får banka en sån. Titta. Så. Det här ska vi också snacka om ordentligt sen. Biokol, det är viktiga grejer. Just kombinationen här, eller hur? Det är det som är grejen. Mm. Långsiktig och snabb näring på en och samma gång. Precis. Kan man boka dig, Stefan, att du kommer att lukta på folk hinkar och kolla vad de äter och kommer med lite tips? Och kommentera vad de äter. Skala din potatis. Jag värderar det. Det är inte alla som får vara med om den ynnesten. Nej. Nu blandar jag ordentligt med jord. Därför att då kommer bokashi-mikroberna, eller EM-mikroberna och jordmikroberna att genast kunna börja samarbeta väldigt ordentligt. Och då blir det väldigt effektivt. Ja, de kan bygga upp sina nätverk. Precis. Kan man säga. Sina små utbyteshandelsvägar. Precis. Och sen ska jag... Ja, det är precis. Deras autobahns. Just det. Och sen täcker jag med minst 10 cm brukar jag... Ska vi att även fråga när masken en sak? Ja, gör det. Hur känns det? För det är alltid i tv så ska man berätta hur det känns. Hur känns det? Jo, det känns så bra. Det är som att få på nytt född, sa han. Visste du vad det var för kön? Alltså, det var en mask. Det jag har aldrig träffat en sån här mask-whisperer. Vad som det är mask-pratare. Det är det nya. Ja. Det är det senaste det är det, som hipsters i Stockholm håller på med.
Så långt har vi i värmen inte kommit. Nej, jag förstår det. Men det... Nu får man ju gärna täcka det här med något mer, för jord är inte jätteförtjust i att ligga bar. Nej. Man kan göra det här var som helst. Man måste inte göra det utomhus i en grop. Har man problem med skadedjur så måste man se till att de inte kommer åt. Mm. Och då kan du göra det här i... Du kan göra det inomhus eller så kan du göra det utomhus i en plastback eller en tunna. Eller egentligen. Regeln är alltid att man ska bottna med jord, blanda bokashin med jord och sen toppa med jord. Mm. Gör man det så kan man göra det här vart som helst. Men det här på vintern så kommer det gå extremt långsamt. Det kanske till och med stannar av och fryser. Men det gör ingenting. Det är helt okej att det gör. Det kommer igång när värmen kommer. Mm. Men nu tror jag att det skulle kunna ta 3-4 veckor så är det färdig. Jättefin jord. Mm. Får jag visa en sak till? Ja. Och det är den här hinken nu. Nu har jag tömt den hinken. Ja. Nu kan jag skölja ut ur den om jag vill. Eller så struntar jag i det. För att om jag vill bara fortsätta och sätta igång den igen. Nu råkar jag ju ha svensk biokol här. Så då häller jag på ett jäkla lager med det. Biokol kan man också göra själv, men det tänkte vi prata om i ett annat kapitel. Ja. Och sen tar man antingen bokashiströ eller bokashispray. Nu har vi svensk bokashiströ här. Och strö på en liten dutt. Och sen så är det bara att... lasagne, mat, strö eller spray om vartannat tills den är full igen. Mm. Och sen får den vila i 2 veckor och sen är det dags att gräva ner igen. Så går det till. Fan vad bra. Ja. Nu ska jag få se. Nu ska den här komma fram. Jordfabrik. Mm. Äckligt. Det är farligt med hygien, kan ingen jävel begripa. Folk har fullständigt nojat in att hålla ren snopp och snipa. Det ska rakas och hållas kort, både på gubbs och på tanter. Feronomerna skräms ju bort av alla deodoranter. Mikroberna du hade, de kastade du ut med badbandet, min vän. Och nu så är du sjuk och ingen tänder på dig, ingen vill dig ha. Du doftar ju precis som andra. Östan, västan, stress och press, gick Paul i backen kvällen. Och så han, vars namn ingen vet, de var rädda om fällen. Fällen var deras extra hud, så tänkte folk förr i tiden. Sen kom doktorn med nya bud, nu är Paul ren och avliden. Men gubbarna i skogen hade en poäng, liksom var nere i jänta och var lortig dräng. Hellre lite skit i hörnet än ett rent och skinande